Det smala sundet vid Oxdjupet har försvarats under lång tid. Under 1870-talet befann sig Stockholm i en intensiv expansionsfas. Nu behövdes en modern försvarsanläggning för att skydda farleden in till Stockholm. Oskar Fredriksborgs fästning blev startskottet för en ny era och skulle bli en förebild för framtida fortifikationer. Endast det mest nödvändiga fick synas. Nu skulle Sveriges försvarsanläggningar kamoufleras. Här användes både nya material som betong och pansar samt nya försvarstekniska konstruktioner. Välkommen till del 2 av Oskar Fredriksborg, den dolda fästningen. Vi tar oss igenom ingången vid vattnet och på höger sida här ligger flankbatteriet och rakt fram har vi logementen. Det nedre verket rymde 2 batterier med vardera 3 kanoner, ett batteri med skjutriktning ut mot Oxdjupets norra inlopp och ett flankbatteri för att täcka farleden. Här i det nedre verket var kanonerna helt skyddade i form av betong och pansarplåt, vilket var ett helt nytt material och kostnaden för pansarstålet var en betydande del av totalkostnaden för hela anläggningen. Oskar Fredriksborg har efter andra världskriget använts till olika användningsområden som övervakning, utbildning och förråd. Här fanns även en syftstation i vilken man övervakade och kunde utlösa de minlinjer som gick ute i farleden. Brunn. Så här var vattnet. Vad var det? 8 meter djupt. Det lodade här. Ja, det är fortfarande vatten här då. Ja, det är det. Köket här borta. Kommer den här härifrån eller? Nej. Det kommer från en minsvepare från 40-talet. Ja, okej. Den fick vi hit därför att vi pratade om att vi vill ha någon grej så vi kan belasta generatorn. Ja, just det. Det var en bra idé. Och då var det en gubbe som hade kontakter. Så han, på några förråd i Karlskrona fanns den här. Den har suttit på en minsvepare från 40-talet. Jag tror till och med att jag hade namnet på minsveparen. Ja. Bremön. Okej, ja. Just. Det är gamla ventilationskanal. Kommandanten bodde väl i något av de här utrymmena också. Ja. Nu kommer vi fram till en av Sveriges första bergtunnlar där man har använt nitroglycerin för tunneldrivningen. Sveriges ingenjörer hade vid den här tiden god kunskap om tunneldrivning genom gruvbrytningen. Man experimenterade med nitroglycerin vilket var väldigt vanskligt och man gick över till dynamit istället. Den täckta gången består av en lutande bred grusgång som sen övergår i en längre brantare stentrappa. Tryckluftsdrivna borrar började användas i slutet på 1800-talet så jag misstänker att all bergborrning skedde för hand här.
Det här är den så kallade täckta gången och tar oss fram till ammunitionsdurkarna och utgången till det övre verkets batterier som finns med i avsnitt 1. Men nu fortsätter vi in i pansarbatteriet. Någonting verkar försiggå här, eller är det för man renoverar och ja, fönster, karm och båge och det här var ju pansarbatteriet. Här stod det kanoner i de här portarna. just det. Stampad jordgolv. Ja. Så det här är ut mot Oxhupet vad jag förstår nu, va? Ja, och Trälhavet. Och Trälhavet. Det var hem mot dig till faktiskt. Okej. Göteborg. Och Ja, man ser ju slottet fint härifrån. Så. För att skapa liv i fästningen monterade Statens fastighetsverk 2 stycken eldrör här i det nedre verket. de här grejerna är kvar sedan man hade minserviceavdelning här. Okej. Minbatterier servade man här. Kabelt svetsaggregat. Det är ingenting man hittar på Biltema idag. Nej, inte nu längre. Ja, det kommer till klockan där uppe. Det är klockan där uppe, så då ska vi upp hit då. Plus att det är en massa sådana här kulklotter på väggarna. Det här är klockloden till tornuret vars urverk står en våning upp. Klockan är numera moderniserad och slår varje hel- och halvtimme och är synlig ute på gården. Så det här är logementen, eller? Mm. Nu är det dags att gå in i kraftstationen som ligger i ett bergrum här nere i det nedre verket. I slutet av 1800-talet kom elektriciteten och en ångmaskin installerades för att driva generatorer och förse anläggningen med ström. 1910 moderniserade man kraftstationen med att installera 2 stycken dieselmotorer. För att få in dessa dieselmotorer i kraftstationen var man tvungen att ta hål i fortets södra sida, vilket inte var en självklar lösning såklart. Varje motor väger 15 ton och de enorma svänghjulen är byggda i 2 delar för att kunna hanteras lättare.
Dessa motorer försåg anläggningen med el fram till mitten av 1920-talet, där elen används till belysning i fästningen och till fyrar och strålkastare som var riktade ut till havet. Efter det användes kraftstationen som reservkraft fram till 50-talet, fast sedan överges i många år, till att dessa herrar varsamt började renovera klart en av de 2 dieselmotorerna. 2 generatorer på vardera 42 kW var kopplade till varje motor, vilket genererar en spänning på 110 volts likström. Kraftverket kördes endast dagtid och man laddade ackumulatorer för elanvändning för övrig tid. Ljudet från anläggningen är definitivt ett industriellt kulturarv, så låt oss lyssna en stund. Dieselmotorerna är tillverkade av AB Diesels motorer i Sickla utanför Stockholm, som senare slogs ihop med AB Atlas. Och i slutet av 40-talet såldes dieselverksamheten och man nischade in sig på tryckluft som senare blev Atlas Copco. På mitten av 1920-talet drogs det permanent ström till Rinde och man installerade omformare för att omvandla den inkommande växelströmmen till likström. Kraftstationen levererar även el till regementerna I-26 och K1 som låg i närheten. Här inne har vi då omformarrummet när man tog strömmen externt. Den här 2,5 tunga dieselmotorn var ursprungligen placerad i Torsbergsbatteriet på Värmdö, men efter ett antal år i förråd blev den renoverad och brukbar igen.
1925 fattade man ett beslut att lägga ner Vaxholms försvar inklusive Oskar Fredriksborg och man flyttade ut kustartilleriet längre ut i skärgården. Statens fastighetsverk tog över fästningen 1994 och är sedan 2002 ett statligt byggnadsminne. Som alltid, tack för att ni tittade, så ses vi i nästa avsnitt.